Sista gången jag kände livsglädje, det var ju när jag fick vakna upp och nu ska jag köra motorcykel idag. Fan, vilken rolig dag liksom. 24 april så var vi i utanför Heby och tränade inför ungdoms-SM. Åker ut första varvet, går jättebra första kurvorna. Sen så skulle jag dyka innanför ett träd liksom och det gick väldigt fort, antagligen lite för fort. Körde rätt in med huvudet i träd så. Så var bakom mig. Han stannade rätt omgående och frågade mig, och då sa jag bara att jag kan inte röra mig. Jag fick prata med en av ambulansvårdarna och han gav mig jättekort information om att de var svårt skadade i ryggmärgen och att de behövde opereras och att det behövde göras fort. Vi visste inte vad vi skulle svara Jonathan när han ligger och säger att jag är inte förlamad. Vad ska man svara? Men vi ser att han inte kan röra sig. Får inte bli förlamad för att nu det går ju så bra nu. Det är ju så jävla roligt. Det kan inte liksom ta slut så här. Det var någon gång tidig morgon som man var färdig. Jag tror att man hade opererat 7 timmar kanske. Då sa läkaren att det ser mörkt ut för benen. Och det är det första gången som jag grät efter kraschen. För det är nog det värsta beskedet som jag någonsin har fått. Jag försökte klappa om man då. Changes no how.